Egon skulle fylla 5 år nästa dag, för han var 4 år. Han undrade mycket vad han skulle få i present. Han sa till sin far: jag vill ha träskor och nötter och lång pil och kobi och sågspån och müsli och en kratta. Nej, sa hans far, allt det där du redan har. Du har allt utom en get. Nej, sa också hans mor, du har varit dum. Så av mig får du nog lite stryk. Egons pappa sa det, du ska få något bättre än en spade. Ta sig som en get. Ha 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 ha. Så Egon fick på sig. Han drömde en dröm om vad han skulle få i present. En dröm om träskor och nötter och lång pil och kobben och sågspån och müsli och om en katta. När han vaknade nästa dag, fick han en get. Han heter Ralf.